Lukas 16 och 16 till 18. Lagen och profeterna hade sin tid fram till Johannes. Sedan dess förkunnas Guds rike och alla trängs för att komma in där. Men först ska himmel och jord förgå förrän en enda prick i lagen faller bort. Den som skiljer sig från sin hustru och gifter om sig är en äktenskapsbrytare. Och den som gifter sig med en frånskild kvinna är en äktenskapsbrytare. Alla GTs texter är fortfarande giltiga, måste tolkas och tillämpas i ljuset av Jesus och Guds rikes närvaro. Så ställer inbjudan till alla folk att ta del av den judiska lagen i nytt perspektiv. Till exempel anseende frågan om omskärelse. Det är fortfarande Guds avsikt att den sexuella gemenskapen ska hållas inom ett livslångt äktenskap. Se människor från olika samhällsgrupper och folkslag lyssna och ta till sig förkunnelsen om Guds rike. Bibelns påbud och förbud kan kännas hotande, de till synes begränsar vår frihet, som påminner oss om vår otillräcklighet och vad som skiljer oss från Gud. Samtidigt är de också attraktiva då de vägleder till vad som är gott, hjälper oss till omvändelse och att ta emot Guds nåd. Hur känner du av det här hotet och attraktionen? Och hur vill du be utifrån den erfarenheten? Helige Ande, ditt ord är skarpt och avslöjar sånt som ligger i djupet av mitt inre. Ibland väcker det min rädsla, men jag bekänner min synd och vill bjuda in dig att som en kirurg avlägsna allt som inte är hemma i mitt liv. Jag välkomnar nåd och läkedom i Jesu namn. Amen.